I byrja eta I var 16. I gjorde det att jag att hina jentna gjorde det. Jag visste att det var farligt, men jag gjorde det lugga. Jag också säger jag gjorde bara ena för månaden, så det skulle inte göra så mycket. Jag är väl verkligare hvis jag inte gör det. Nu kan du dodge out. Vill du lugga just mer?